Ja, Emir, du är tillbaka nu efter en längre tids skade från var och gjorde mål senast mot Värnamo. Hur känns det att vara tillbaka igen? Bara kul faktiskt. Jag tänker inte så mycket på allt annat utan jag försöker bara njuta av att få vara på planen igen och uppskatta den tid jag har där. Och du har haft mycket skador nu under säsongen och tre starter och har det blivit lika många mål. Och hur känns det i kroppen nu? Känner du mer frisk än tidigare? Ja, alltså vi har jobbat på ett helt annat sätt nu än tidigare. Och jag känner mig fysiskt stark, fysiskt redo. Ja, jag känner mig stark rent fysiskt. Det är väl bara att formen ska väl komma också. Så det är väl bra att jag har gjort mina tre mål trots att jag inte har varit i form. Så det känns bra. Ja, och nu på lördag möter ni Syrianska hemma. Vad är dina tankar inför den matchen? Ja, vinna framför allt. Vi förlorade borta med 3-0, va? Så det är väl en revansch vi ska ta här hemma. Och dessutom fortsätta haka på i toppen. Och jag tror att vi är det starkare laget så vi ska ta våra poäng här. På tal om toppen, hur mycket sneglar man på tabellen nu när man ligger så nära en allsvensk kvalplats efter 18 omgångar? Det är väl ganska individuellt tror jag. Själv så tänker jag inte så mycket på det mer än att vi ska vinna varenda match. För mer än så kan vi faktiskt inte göra. Utan fokusera på det vi kan förändra och påverka så kommer det gå vägen tror jag.